Åh, oh, vad gott det luktar. Bouillabaisse. Vill du ha hjälp med någonting? Får jag en puss? Mm. Nej, men sitt. Åh, herregud. Jag kommer ner. Ja, det är bra. Hej. Det här är helt otroligt. Vilken överraskning. Här sitter vi och äter middag på balkongen och så får vi en bouillabaisse på oss. Hej. Jag vet inte hur den har kommit in, men det var väldigt oväntat. Hur den har kommit in här, till oss, på balkongen. Ja, visst.